البس الضوئيه هي اي دي بي بحسي بلاطه كيف كيف هو تنيا بدي كل ذاك تشاو اخو تناوي هل استعداد بيني او رب شافو فلسطان وكل دنا ودنا و امشي علي رزياري بو بلاطه كي سلو اخو ازاد كسم اسكولو فاكتلين استطاع كاكي اساسو عمي اتاكور بياني تابي من الحرونو اي دي بي كورو سنونو ما يطا يكا omasta, jota ei ole, niin miten hän kurdikirjailijana ja ihmisenä, jolla ei ole vielä omaa itsenäistä maata, miten hän näkee itsensä tämän runon sisällä tai tämän runon kautta? Men jag tror att alltså, kurderna kommer bli självständiga. Jag var ju i Kurdistan, irakiska Kurdistan förra året. 25 september, folkomröstningen, referendum. Cirka 94% av kurdiska befolkningen röstade ja för självständigheten. Men så fort resultaten kom så började Turkiet, Iran, Irak och Syrien samarbeta. Fast de spelade att vara fiender till exempel. Men de enades mot Kurdistans själv. Styre eller självbestämmande. Det kommer, men det kan ta tid. När vi började det fanns ingenting. Men nu har vi böcker på kurdiska. Alltså, jag säger två, tre generationer av kurdiska befolkningen i Turkiet har levt utan litteratur på sitt modersmål. Nu har vi 1000 böcker på kurdiska. Vi har en självstyrd irakiska Kurdistan. Vi har många i Syrien, har vi, i Iran, kampen fortsätter, i Turkiet fortsätter. Men det är lite problematiken mellan kurderna själva också, de enas ju inte. Man kan ha olika, det ska bli ett tecken på att i ett demokratiskt system ska man ha flera partier. Det finns ett ord man säger att demokrati är inte ett bra system. Det finns inte bättre än demokrati. Kurderna har olika partier. Jag önskade att de kunde ha dialog. Inte enas, inte ett parti, men att kunna samarbeta. Precis när Irak och Syrien kan samarbeta. Så. Kan du tänka dig att säga det på kurdiska ämnen i form av något som inte kan ta svenska? ولاتي تناج بوكو جوي اي شيخ خلاص تبي هاي ولاتي كيدن ولاتي كي تناج اجا اي مي كردا ام لدو ولاتي كي ولاتي ما هي لا ام لدو بدس خصنا ما في قبل ام لدو ام لدو نكو ام وما في كي كرداي هكا از بيد بيجي ما بيجي تاني بروبليم تشاوكو بسوي ديجا كود تشاوكو Bara det kunde sina arabier, men visst penje. Bajuri Kurdistan, referendum i det. Bajuri Kurdistan, referendum i det. Sedin oldu çar halkı Kurdistan'ı, Kurdistan'ı sen kabul et. Çavuğu tabir et, Türkiye, İran, Irak, Suriye, bunu yek, lehmeli Kurdistan. Ez bizim Kurd gibi bunu yek. Ve ne Kurdistan'ı ki her çar Kurdistan'ı cevabı vermeyecek. Ve hediye bir proses ege. Ne tane mesela kurdayı kurd çıkmaz kahraman bici. Gaba siyaset da der ve siyaset da dünyayı. Sebeko bina Kurdistan'ı ne bici erhat ege. Bir zahmet de çıkmaz kahraman bici ve tekrar. Ve cibibi hem kurd liselniganın, dinamikin, tekoşerin. O kurdi nüfus ege. Pardon. Hevidarın ve demek nezikli. Kurd baba ege. از چی دیسام کردی بهش میره توی تابلو بوده سومه
sen ensimalin jari ki bu helbestek